Idag ska jag äntligen börja inreda Ponny. Jag ska hämta camperboxen som står i förrådet och också lite andra möbler som jag har köpt. Och jag ska också besöka några loppisar för andra inredningsobjekt. Och så ska jag hämta upp några saker som jag har köpt på marknadsplatsen. Det ska bli en dag när Ponny blir i stort sett klar. Eller klar. Jag fick tag på ett kuddfodral som jag tyckte var fint. Och jag har hört på internet att kuddfodral är väldigt bra för att förvara kläder i en campervan. Så nu har jag en sån. Och jag hittade också en campingstol. Så det var första loppisbesöket. Och jag är på väg till nästa stopp. Jag har väl egentligen inget behov av att åka på loppisar och köpa nya grejer till bilen. Det skulle kunna vänta. Men jag är så fruktansvärt osugen på att konka in camperboxen. För den är så satans tung. Och det rimligaste borde vara att be om hjälp. Men det är inte min grej. Det gör jag inte. Så först måste jag plåga mig igenom några loppisrundor och sen ska jag försöka få ut den med hjälp av kärran som jag har med mig idag. Nästa loppis då hittade jag en campingstol till. Så nu har jag så det räcker. Så då ska jag faktiskt ge mig av till förrådet. Jag har varit färdigt på loppis tycker jag. Men innan jag kan lyfta ut camperboxen så måste jag såga ner den så att jag får plats med möblerna som jag ska hämta lite senare. Så mitt första stopp får ändå bli Biltema för att köpa en såg och ett nytt måttband eftersom jag hela tiden förlorar dem jag har. Jag har en hel bunt i mitt förråd men där har jag hela mitt bohag och i vilken av de 70 lådorna som måttbanden ligger i det vet jag inte. Och det jag köpte till bilen för ett litet tag sedan jag har förkommit. Så Biltema för en japansåg, ett måttband och en torrborr för fukten. Så får det bli. Okej, nu ska jag göra det. Jag ska åka och få den här svintunga boxen förflyttad in i Ponny. Jag har en torrboll och jag har en japansåg och jag har ett måttband. Så här är hela härligheten utsläpad ur förrådet. Tyvärr är det väldigt mörkt här nere så jag kan inte. Jag får börja med att flytta de här gångjärnen faktiskt för de sitter ju precis där jag ska såga. Jag har sjukt mycket skruvar på detta stora gångjärnet. Om jag ändå hade haft skruvdragaren tillgänglig. Men jag vet inte i vilken låda den kan tänkas ligga. Det här tar jättelång tid att såga. Och jag är inte riktigt klar än, den första biten är borta. Men det är ju bra för då blir ju boxen också lite lättare. Så nu har jag sågat klart. Så här blir den då. Och jag tänker mig att det ska få plats en byrå här.
in i bilen. Och nu är grejen det att det är fullt möjligt att jag har mätt fel. Eftersom jag gör det. Inte bara för att jag är dålig på att mäta, utan jag får någon slags självförtroende-kollaps så fort någonting ska mätas. Och mäter det tvångsmässigt fel. Så vi får se vart detta leder. Det första jag ska försöka få ut den i bilen nu. Och den är tung som ni ser. Men lite lättare efter att jag tagit bort några bitar hoppas jag. Då får jag ett utrymme där för skåpet. Och den kan fällas fram när stolarna fälls fram då. Det kan nog gå det där. Kanske är det lite smalt där. Jag har förstås inte måttbandet med mig. Ja, det var en utmaning att få in camperboxen i bilen. Jag fick rusa iväg i stor hast också för jag ska hämta upp en byrå som ska stå där bak. Byrån är i den här lådan och den ska stå i hörnet här. Jag hade tänkt montera upp den idag men det tyar jag inte utan jag får ta det imorgon eller en annan dag. Så jag kämpade på för allt vad tygen höll idag och jag blev inte riktigt så färdig som jag hade planerat. Men ganska långt ändå. Jag får fortsätta imorgon med de sista stegen. Montera den här byrån som ska stå där bak och mäta så att jag verkligen har sågat rätt med camperboxen. Så till imorgon då. Det var väldigt tråkigt väder idag. Jag har inte kunnat sova för jag har fastnat i tankar på mina mätneuroser. Jag misstänker att jag mätt fel. Så jag får åka och såga lite till idag. Jag skulle ändå behöva det tror jag för jag var inte riktigt nöjd med hur det blev. Under mina sömnlösa timmar så kom jag också fram att det här tvångsmässiga beteendet att misslyckas måste bort. Jag kan inte ha det så. Det är ju bara löjligt och sen ska jag bada i självömkan och självförakt. Det håller inte. Så till att börja med så ska jag gå en kurs i snickeri för klantar. En hel kurs som jag ska gå i början av nästa år tänker jag. Så får det bli. Det kommer ju inte hjälpa ponny så mycket. Men kanske framtida campervan som jag bygger fler. Jag flyttar ännu ett gång igen. Sen har jag sågat till lådan så att den är ganska annorlunda mot den var från början. Jag har flyttat nästan alla gångjärn med mycket blodspillan som resultat. Här har vi då en liten pall. Och här ska hyllan stå när jag får ihop den. Men jag vet inte riktigt om jag mäktar med det idag. Det får nog vänta till nästa helg. Men vi skulle gå och sova här. Om det var så. Den här, om man fäller ner frontsätena så får man ju ner den här också hela vägen.
Så, nu var det klart för idag. Jag blev väl inte riktigt färdig med alltihopa idag heller. Men jag kom ganska långt tycker jag. Och jag har att göra även nästa vecka. Så nu avslutar jag för den här helgen.